What goes on? Rolling stones of the rap game, not bragging. Look bigger than Jagger, not sagging. Roll it backwards, I'ma leave it at that. They ain't got nothing to do with rap. Shut your backs, expose those cats. Who poses heroes, take advantage of blacks. The government's gangsters will cut the crap. A war going on, so where y'all at? Fight the power, cause great responsibility. Ask the police, who's stopping you from killing me? Med skott på husfasaden. Ungarna kör fullt ut, de trampar på pedalen. Det går vrom vrom, knaslän, ännu en begraven. Slummen den är sjuk, den smittar mig och gör mig galen. Jag vaknar, varning, upplopp i staden. Folket kokar över, tänder eld på riksdagen. Och massa vapen snurrar runt bland barnen. Och droger och våld har blivit en del av vardagen. Tjena allihopa. Vi är här med MTV Cribs. Och vi ska checka in den fräscha lyan, va? Se hur du mår. What up? Tjena. Welcome. Det är väl det sämsta han gjort. Jag ska ha en pizza. Det var spanska, snabbt spanska. Muy bien, pata, bättre berätta, por favor, och muy bien, pata. 156 watt. Dubbla ugnar, sen så lirar vi, jävligt fräsch, 16 papp, bara luckan då. En inbyggnadssats till en, det är en vanlig... Det blir mycket smidigare när man inte ser själva diskmaskinen då. Så kör vi diskho från Elos stålar i Älvsjö, jävligt schysst. Och okay, kaklet då är från kakel och i... Kakeldax. Kakeldax. Så vi snackar fyr, vi snackar. Kakeldags. Alltså kakel, jag förstår inte det. Kakel är detsamma som konkel, alltså konkelbär. Konkelbär och kakelbär är detsamma. Jag förstår inte samma. Det är jättebra. Nej, nej, inte. Nej. Så är fina knivar där. Filma knivarna. Vi kör bara global knivar. 8000 per kniv. Ingen big. Vi är väl en blandning mellan silver och gullium där för att få ett bättre grepp och bäst. Enrico, ta inte all uppmärksamhet. Jag kör två Electrolux. Här över kylen, frysen. Alltid fullproppade med proteiner, så jag kan träna mycket. Ganska mycket Pow King. Kraftkungen finns alltid där. Vi kör ju då med dörröppnare då, med fötterna. Ja, dubbla dörröppnare. Och alltid för kromat, för finaste kvalitet. Här har vi fast freeze då, 2.0. Och sen har vi autofrys då. Jävligt fett. Och det gör att det inte blir någon frost i själva frysen, vilket är jävligt smart. Och sen om man har glömt någonting ute ur frysen så kan man ju alltid... Enrico ska ha något. Ja, han får checka. Enrico, kom igen! Nice. Sen har man ju... Sen har vi fast fries också. Mm. Och det är ju då, om sagt det har varit någonting ute ur frysen väldigt länge, så kan du ju permafrysa det då. Då har du väte i den här baby som fryser allting direkt på 0 sekunder. Just nu klockan är 19 minus. Den här är 12 grader, perfekt temperatur. Och det som vi ser här, det är krom. Electrolux senaste C15-modellen. Jävligt fett. Fan du, Enrico är så skämtig kille alltså. Men han är bra, han är bra. Du får inga skämtig kille alltså. Pengarna månaden. Sen har vi, men det är väl en aluminiumblandning i det här då, med silver. Det är viktigt, vi älskar silver. Silverplaterat då för bästa kontakt med luften. Och det är för att inte ha någon, alltså den ska då stötta bort värmen så då. Men det finns ju då mycket barn i huset som kanske springer in i kylen. Då har vi då titanium i stora delar av den här dörren då. Jag tycker inte att den blir obräckbar. Men det var väl allt försöket då? Ja. Ja, vi kan gå vidare.
Okej, B-rudarna. Det är vår fucking film. Gör en sån då. Det vi ska kom göra. Igen då, gör en då. Gör en då. Kom igen då, gör en då. Nej, nej. Nej, sluta. Kom igen då. Kom igen då. Gör en då. Just det, ni kan inte. Fucking noobs. Now greetings to the world. Vice of the one big gangzilla alongside Skrillex. Emphano! Owe! Okej, fan. We must up the place, turn up the place and make them all have fun. And we ablaze the fire, make it fun them. We must up the place, turn up the base and make some sound. Why run? And we will end your week just like a Sunday. Vi hatar ju polisen då så. Men vi har ju en del fans. Vi har ju en del fans. Fans? Ja, och det vi vill säga är att vi älskar er alla. Vi älskar er alla. Vänta, jag kan inte. Partyboys hälsar. Hjärta.